Tür hinzu und nichts mehr weg, ne? Das ist richtig groß eben, das merkst du gar nicht, gell? Wieso? Das ist halt das Auto, das ist der schnelle Motorhalten. Aber das ist 360. Sehr gut. Haben wir, ja. Die 50 in der Stadt ist schwierig zu fahren. 325 Sachen, 3,4 Sekunden. Was sagst du zu den Spiegeln? Liter und 570 PS hat er. Ich nehme meinen Platz. Was ist die Kamera? Of course you get a pornographic view of the 4.5-litre V8 that develops 562 brake horsepower. That's even more than the hardcore F430 Scuderia. Not surprisingly, Ferrari reckons it's good for 0-60 in 3.4 seconds, and this should be the first V8 Ferrari to top 200 miles an hour. Normally aspirated V8, isn't it? Because the F430 did it. Okay, one more bit. A pornographic view of the new 4.5-litre V8 engine. It develops 562 brake horsepower, that's even more than the hardcore F430 Scuderia. And, one more, ready? Det kan man ju säga. Interiören måste jag säga att den tycker jag är väldigt läcker. Exteriören har jag inte riktigt bestämt mig för än. Det är så grymt fararorienterat här. Mm. Sen shiftlights här också. Så. Och ännu mer här, även vindutespolning och lampor. Allting sitter knappar i rätt istället. Smart. Varför har man tänkt på det innan? Med fyrkantig ratt som Gallardo. Ja, men här är ju hetaste mässan. Ja. Det är ingen startknapp då, utan det är ju... Ja, där, just det, såklart. Precis, nyckel och sen start. Lite gummivarning på den här. Ja, det här känns lite plastigt där liksom, men det blir nog bra. Men som sagt, jag gillar alla de här panelerna med liksom massa display och grejer som jag lite saknat. Jag gillar ju allt. Thank you.
Ils nous vont fermer à la... Weil die haben so geile Geschichten.